Yes, yes, yes. Fel håll, tror jag. L. Så. Hej, där är Filip och nu är vi tillbaka igen till den här succéserien. Eller kan vi säga att det är en succéserie eller? Vi låtsas som att det är succé. Och det gör vi eftersom att Philips Supershow fyller just nu 15 år. Och därför håller jag på att reagera alla mina gamla videos som jag har gjort. Och ni kan även kolla på de föregående avsnitt som finns ute just nu på YouTube. Men nu så ska vi fortsätta att reagera på de videos som jag har gjort från 2012 till 2015. Och jag kallar detta för fas röd. Och nu sitter ni och undrar, vad menar du med fas röd? För på den tiden så byggde jag upp hela produktionen så att det har blivit lite mer underhållande. Och därför kallas det för fas röd, för jag använder ju alltid färget rött. Eftersom att det är min favoritfärg. Och när ni tittar på alla video med miniatyrbilder så ser ni ju hur mycket röda färger det finns. Så ja, det är väldigt mycket röda färger här alltså. Men nog med min favoritfärg, för nu är det dags att reagera på de videos som jag har gjort. Så nu när vi ska titta på den första video så ska vi först titta på den logotypen som blev nytt på den tiden. Ja, här har ni det. Logotyper som används än idag alltså. Så jag har inte bytt ut den här logotypen sen när den här byttes tills 2012. Och jag vet inte när jag ska göra om den här logotypen. Jag har ju massor av tankar just nu över hur den nya stilen på den här PSS-logotypen ska se ut. Så den här logotypen, den används ännu, så får vi se faktiskt. Kommer det den tid där jag ska göra om logotypen så kanske det kommer hända. Hej, det här är Filip. Vad var det där för något? Alltså gjorde jag som ett eget... Jag gjorde som ett eget ljudeffekt bara. Förut, när jag jobbar med projekter och sånt, så kände jag ju bredvid min dator att den håller på att bli varm. Jag kände ju... Ja, det är lite sant eftersom att datorn kan ju bli varmt när man har så mycket program som körs i bakgrunden. Och jag tänkte sådär att på just den tiden så har jag haft problem, och då var det en PC-laptop då jag hade ännu. Och då var det så att när jag hållde på att göra någonting i dator så automatiskt gick den över till vilolägen. Och jag tror att det beror på faktiskt att eftersom att det tog så mycket kraft i laptop så orkade den inte, och då stängde den av den helt och hållet. Och jag kan gissa också att batteriet har försämrats, så då går det ju inte att använda det bärbart, utan då måste jag ha strömmen igång för att jag ska fortsätta använda. Så därför så köpte jag en sån här kylare som gör så att den kyler ner datorn. Ja, alltså där måste jag också berätta, för att eftersom jag haft ett problem med att den stängde av helt och hållet, när jag kopplade in den här kylplattan, alltså som är som en fläkt under, då är det som att då gick det ju dator som det ska, och då var det inte problem. Så då tänkte jag på om det är så att den här fläkten som jag kopplade in i laptopen, om det är som ett eget process för att datorn ska orka. För jag märkte ju på direkt att allting gick ju lite bättre, och jag tror att det kommer sen. Den kyler inte bara ner dator, utan den gör hela processen ännu bättre. Så när jag sitter det är som jag sa. Dataspel, då hackar det inte, och så ingen frysning. Och det tycker jag är bra. Ja, exakt. Så det där är faktiskt lite win-win på den där fläkten. Så ni som har kanske en laptop och så fungerar inte som det ska, testa och koppla in den här fläkten, så kommer ni att märka hur snabbt den där datorn blir. Om
man kyler ner dator helt och hållet, blir dator snabbare? Nå, det ska vi testa och se. Vad jag gjorde på just den här videon, eftersom att det här var en liten sån här experimentvideo som eftersom att när jag märkte att när jag hade den här kylare på laptopen igång, då tänkte jag på så här: är det som gjorde så att datorn blir ju snabbare? Då hade jag gjort så att jag gjorde en liten test med min laptop, och en rolig sak när vi tittar på just den här delen, så satte jag med tidtagare ut på telefonen och så tryckte jag med foten på datorn där jag stängde av. Och det är för att jag ska ta tid, hur länge det tar, och stänger av dator. Och så sen när jag ska sätta på så sätter jag igång tiden, så ser man ju på direkt hur länge det tar för datorn att den ska stängas av och sätts på. Och då ser ni faktiskt att jag har lagt laptopen ut i balkongen, eftersom att det är då det blir kallt. Och jag tror faktiskt att jag måste kolla, för jag filmade också temperaturen på termometer -4, så det var inte kanske det kallaste, men jag hittade inte faktiskt det rättaste dag och filma när det har blivit det kallaste. För då hade det varit riktigt bra att göra det, men ja, på den dagen när jag filmade så var det -4. Och ja, så blev det så det blev. Så, och hur blev det faktiskt resultatet? Jag måste kolla. Ja, och här ser vi faktiskt på direkt hur resultatet blir. Och då ser man ju att inne blev ju 1 minut och 9 sekunder. Och ute blev ju 50-20 sekunder. Så det var inte kanske en stor skillnad över hur snabbt det tar att stänga av. Så nu ska vi se hur det blir senare när den startas upp. Ja, och där ser vi faktiskt en skillnad över. Och jag tror, hade jag inte räknat med. Då var det ju längre att starta upp datorn än när det var inne. Men jag tror inte att det beror på faktiskt självaste temperaturer, om det är rumstemperatur eller om man är utomhus. Så jag tror att det är fläkten som gör så att datorn går bättre än den här temperaturen hur rummet är. Så jag tror att det här var kanske en onödig video som jag har gjort. Men kanske senare. Jag har ingen laptop nu längre. Jag menar, nu har jag en fast dator. Men det skulle vara roligt att testa det en gång till, fast göra kanske lite bättre. Kanske stoppa in laptopen in i fryset och ha det kanske det lite stund, så får vi se om det blev ju snabbare. Hej, det här är Filip och jag är tillbaks igen med det nya vlogget. Har jag tappat energi eller? Och jag ser ju så trött ut. Jag vet inte. Alltså, jag vet inte varför jag är så. Och om ni har missat det så kan ni bara klicka på den här lådan för att kolla på det. Ja, var är lådan någonstans? Hallå, YouTube. Ni som har tagit bort den här, vad kallas det, annotering. Den här lilla lådan som brukar dyka upp och när man ska klicka på. Varför har ni tagit bort det? Jag vet att ni vill ha den här slutbilden, men detta blir faktiskt lite onödigt för oss just nu att titta vid den här tiden när ni har tagit bort den här lådan. Här är mitt skrivbord med min laptop som jag visade er förra månaden. Och ser ut som att det känns ju bra att sitta och jobba där. Se. Med bildskärm, ta igen på, har jag lite kylare där under. alltså här sitter jag och kommenterar så här, här har vi skärmen och här har vi kylare och ja. En magic mouse, kan det betyda? iMac! Och där har ni det. Det här var nämligen en övergång på den tiden. Så då har jag övergått från PC till Mac. Och jag använder ju nu Mac än idag. Och
Inte den här macken som jag sitter just nu, för det här är ju sen förra året. Detta faktiskt var den största grejen för att jag har ju använt PC hela tiden och jag har haft jättemycket problem när jag använder PC. Alltså, tänker jag sådär att all virus som jag har haft och att det har blivit lite långsammare och kanske mer långsammare, och jag har haft mycket så här problem när det stängdes av helt och hållet. Och när jag gick över Mac, då hade jag inget problem. Det gick som det ska, och när jag har använt det här Mac-dator jättelänge, och jag tror att det är sedan förra året som jag har haft det, och det fungerade ju än idag. Alltså det har blivit kanske lite långsammare, men det har inte blivit så här problem som när jag hade ju PC. Så jag tyckte faktiskt att använda Mac var ju faktiskt det bästa. Men jag måste faktiskt hålla med att det finns ju gränser över hur man använder det. Så det betyder att jag kan inte spela någon PC-spel. Det måste vara Mac som ska funka. Och det kan vara att de program inte fungerar. Så om det finns något program som funkar på PC, då kan jag inte använda det i Mac. Just det allesammans. Jag har nu gått över till Mac. Så tänk nu som jag har haft från min PC. Alltså jag måste pausa där. Detta video är redigerad i iMovie. Ja, det stämmer ju bra det, för den är redigerad i iMovie. För när jag skaffade detta, då fick ju alla iMovie gratis. Men det var inte planen, för att planen var just att när jag köpte Mac, då tänker jag att till senare ska kunna skaffa Final Cut Pro. För att det var för att på den tiden när de gick ut en ny version av Final Cut Pro, då blev ju den det billigaste. För förut kostade den någonstans kanske på 11 000, och sen när de släppte ut en ny version, då kostade den någonstans på 2200. Så det var väldigt stor skillnad med priset, alltså att det blev ju billigare. Men det fick ju faktiskt vänta kanske bara några månader tills jag fick ihop mycket pengar. Så jag köpte ju det programmet. Och det första video som jag har klippt på Final Cut Pro, som jag släppte ut på nätet, är ju soptunnan. Och där fick jag faktiskt som när jag gjorde den här kortfilmen. Jag ska berätta hur det var när jag gjorde detta. För det var ju meningen från början att det skulle vara en skolprojekt. Men det känns som att man hade inte tid. Och det var ju några lektioner som vi skulle ju hinna. Så då hann vi inte göra detta kortfilmen. Och då tänkte jag så där att senare, och då när jag skaffade det här programmet, då tänkte jag så här att nej, jag gör så att det här behöver inte vara en skolprojekt, utan jag gör en egen. Och då gjorde jag så att jag frågade från min klasskompis Kevin om han skulle vara med som personen i den här kortfilmen. Och då svarade han ja, och då gjorde ju vi det. Och här får ni se faktiskt det bästa effekten som jag har gjort. Alltså, är inte det där den häftigaste? Alltså, kanske inte häftig just nu, för man märker ju på direkt att den är ju faktiskt kanske klippt emellan. Men jag tror faktiskt att i senare så blev det ju kanske lite bättre. Jag ska se. Ja, det blev ju faktiskt bättre. Kanske om man fokuserar på självaste personen, då blev det ju kanske bättre. Vänta, jag måste faktiskt pausa det. Jag måste berätta, för att när vi spelade in detta, så då satt vi ju i klassrummet och vi fick ju låna deras mikrofon just för att spela in när han låter så där. Alltså vi hade ju roligt när vi spelade in. Och ja, den här effekten, alltså där han åker ner i soptunnan,
Då var det så att vi filmade ju just i skolan och det fanns ju en vägg som var ju helt grön. Så då var vi just på den rummet och filmade och då var det ju soffan emellan. Så då var det ju riktigt bra för Kevin att han låg ner på soffan och hållde upp benen. För då blev det ju riktigt bra när vi filmade. För då fick jag ju göra då den här effekten där hans ben åker ner i soptunnan. Så det är jag glad över att jag fick göra det. Och jag kan säga en sak. Och det var just att den här kortfilmen, den skickade jag in till en gala som heter ju Filmgala Norr. Och första gången när jag fick reda på galan, det var ju från min rörigbilslärare som jobbade på den där skolan. För jag fick ju höra då om den här galan, vad man kunde göra detta. Och då frågade han så här, vet du vad? Du som gör ju video, du kan ju skicka in det själv också. Så det första när jag skickade in var just A Day with Dracula. Och det var faktiskt kanske lite för snabbt att skicka in. Så sen år efter så tänkte jag så här att när jag gjorde den här soptunnan så tänkte jag så att okej, där fick jag jättemycket tid så det här kunde jag ju som skicka in i galan och så jag skickade in detta och den blev inte tävlande men den visade just. Och jag minns ju att på just den tiden då visade detta i Filmstaden i Råsunda i Solna. Och då hade den visat på en bioduk. Så när jag och Kevin var där och tittade på den här kortfilmen som jag har gjort, då tyckte jag så när jag såg på detta, det var faktiskt en riktigt bra. För, alltså det känns som att det här var hemmagjord. Och det måste vara så att när jag gjorde den här video, då filmade jag med en systemkamera. När jag satt och klippte det så använde jag en filter som var ju faktiskt färgkorrigerad. Så då var det ju lite så här mycket orange och rött som sticker ut. Och när jag såg på den på bioduken, då tyckte jag faktiskt att oj, det där såg riktigt bra ut när jag gjorde det. Och här har vi kommit till A Day with Dracula 2. Och här kan jag säga det. Här har jag faktiskt förväntat mig jättemycket att göra en uppföljare av den här Dracula. Jag gjorde ju den förra video innan. Jag hade ju faktiskt en idé om en tanke över hur det skulle hända om den gamla, alltså Bela Lugosi Dracula, möter den nya som är Christopher Lee-versionen. Och det blev ju faktiskt riktigt roligt den här video. Så ja, vi kollar och ser. Wait a sec. You're not the pizza guy. Well, that was not what I expected there. Och där hör ni faktiskt den som gör rösten, och det är ju nämligen Anton som ni alla känner till som cyberfabriken, The Cyber Factory. Nu för tiden har han bytt namn, så nu heter han just nu CJ Ants. Och det var ju, jag tror det är så att efter när jag gjort den här musikvideo till honom, för han gjorde en låt och då ville han ha en musikvideo, så då gjorde jag det. Och jag tror att det här var faktiskt en deal över att när jag har gjort en musikvideo till honom så skulle han vara med som rösten som Christopher Lees versionen av Dracula. Tasty. Okej, stoppa där, för att jag märkte en sak när jag tittade, och när jag tittade på den där kvinnan som han håller, det känns som att det skulle vara Nina från Kärlekens skatt. Oj, herregud, vad har hänt, prinsessa? Mitt i allt har du hamnat med Dracula och har sugit all blodus. So, what did you do while I was gone? Today I have sucked 10 people. 10 people? Och kolla,
här har jag ritat Viktor från Kärlekens skatt. Stackars alla som har hamnat i den här situationen med Dracula. So, how's your day? Boring. Det där var ju så fantastiskt. Okej, det här är ju alltså som Mikael från min klass. Idén var ju faktiskt för att jag har hört honom många gånger göra en imitation. Och då gjorde han ju imitation på Frankenstein monster. Och då tyckte jag faktiskt att det här är så jätteroligt som han gjorde. Så jag tänkte, hej, vill du vara med och göra rösten som Frankensteins monster? För att du gjorde en riktigt bra imitation på det. Så då sa han, okej, då hakar jag på och gör det. Så då gjorde han rösten till det. Så det betyder att då har jag haft med 2 stycken som gör rösten till de här karaktärerna i min Dracula-video. Och det där var A Day with Dracula 2, ja. Och jag vill bara säga en sak, bara så ni vet. Jag är faktiskt på gång med den 3:e A Day with Dracula. Men jag vet inte när jag kommer göra det, men jag håller på och skriver den här manuset till den 3:e video av den här Dracula. Så om jag har gjort en 3:e video, då blir detta en trilogi. Hej, det här är Filip. Och idag kommer jag göra en video för att iOS 7 finns ute nu. Och Ja, just det, den här videon. Alltså, det här video handlar ju om att det kommer en ny uppdatering på iPhone. Och det är ju iOS 7. Och iOS 7 är ju då när den här gamla stilen på självaste hemskärmen och appar har ju skrotats bort och ersätts av en ny version av självaste iPhone som än idag används just nu. Och det var ju faktiskt en stor grej när de skulle byta den här stilen, eftersom att den här gamla stilen har ju haft sedan när iPhone släpptes. Men då vill de faktiskt göra kanske lite nytt. Så då gjorde de en ny stil som är lite mer renare, lite mer ljusare. Ja, och sen senare efter så la de till mörkläge så man kan ha till det. Och då var det så att det här video som jag gjorde, det här är för att visa att det här är sista gången vi kommer få se den här gamla stilen på iPhone. För sen därefter så går vi över till den nya stilen som just nu används än idag. om jag når godkänt-knappen så... Och så misslyckade. Just det. Alltså, den här, alltså, jag tror faktiskt det beror på att det var överbelastat. Och jag tror faktiskt att det var många som hållde på och ska uppdatera självaste telefonen. Men det gick ju inte. Så då så väntade jag då dagen efter. Och då funkar det ju sen till slut alltså. Och om en liten stund så kommer iOS 6 att dö ut strax. Om bara några minuter. Om bara några minuter. Där iOS död. Rest in peace. Rest in peace. iOS 6. Det bästa operativsystemet. Alltså, rest in peace. Rest in peace. Ja, så känner man ju när man uppdaterar. Och här har vi den nya versionen av iPhone. En rolig sak, så frågar de efter sådär när det kommer då en ny version av iOS. Och då frågar de så här: kan du göra en ny video av det? Men jag tror inte hela idén var ju så, utan hela idén med det här video var just att
på just när jag uppdaterade till iOS 7, då skulle den här gamla stilen på iOS 6 försvinna och den nya stilen skulle komma fram. För det var vad hela grejen handlar om. Och ja, vi har sett mycket förändringar, men det har ingenting med stilen att göra. Så det här med att göra en video där det kommer en ny uppdateringen, alltså det är inte min grej. Och det här det här är ju faktiskt en topplistan video, och jag kan säga också att det här är också chockerad nog att det här är ju många som har tittat på detta. Jag tror att det beror på när jag gjort en topplista av det bästa julkalender som har visats på TV. Och då var det ju faktiskt många som sökte efter det. Och jag kan säga att det var många som har tittat, och jag kan avslöja er en sak som är lite roligt. För i början av året så brukar det inte vara många som tittar. Men när vi når till slutet av året, då är det många som söker efter den här video. Eftersom att i slutet av året så firar vi jul. Och då är det många som söker efter julkalender, och då kommer de fram till detta. Så då är det ju många som tittar på det. Och jag tror faktiskt att det känns som att det här var då den tredje bästa som har visats på den här kanalen. Sen är det faktiskt jätteroligt att det är många av er som har kommenterat vilken er favorit julkalender. Och nu ska vi se om det är någonting som ni har tyckt om. Jag kan ta och välja en sak. Och här är en som skriver: Albert och Herberts julkalender är bäst, tycker jag. Och ja, här har vi en som tyckte om det. Och det är roligt att se faktiskt hur många som tycker om. Och här har vi en som har skrivit i kommentarer en egen lista över det bästa julkalender som den här personen har sett. Och det är roligt att se. Och då kommer vi till en video där jag gjorde när jag fick 200 prenumeranter. Och kolla här. Den här hatten som jag har haft på den tiden. Alltså det var riktigt roligt att ha den här hatten. Och nu använder jag inte det längre, för det var många som var ju emot senare efter att jag hade ju den där hatten. Men alltså det var inget fel med det. Alltså det var ju rätt roligt att ha den här hatten. Oh shit! Alltså okej. Ja, det var faktiskt roligt när jag gjorde just det här och bara speeda upp hela alltihop. Men det känns inte som att jag hade så mycket idéer vad jag ska göra, så jag bara gjorde det som jag gjorde. Hej, där är Filip och välkommen till dagens vlogg, där just nu så finns jag inte. Men det vore konstigt att se den här videon så tomt. Så därför så måste jag finnas. Alltså var kom den här idén från? Alltså, det var riktigt bra jag gjorde det, men jag undrar vad den här idén att jag skulle försvinna i självaste vloggvideo, vad kom den ifrån? Och det här är en till topplistevideo. Fast här så väljer jag ut vilken är det bästa DS-spel som jag har spelat. Och ni kan nämligen titta på den video. Och det är bara att gå in på YouTube och så kollar ni efter topp 10 DS-spel. Men det är någonting jag skulle faktiskt visa er som jag tycker är roligt. Och jag har väldigt svårt att försöka välja ut vilken är det bästa, för att alla spel är ju bra. Det är sant, till exempel Brain Trainer, WarioWare Touch, Tetris DS, den är ju riktigt bra. Och sen alltså, försöker förstöra mitt liv.
Okej, ska jag berätta vad hela den här grejen var? Ja, okej. Det var så att förut... alltså det där var ju ett riktigt bra spel, Elite Beat Agent. Men förut så var det så att då gjorde jag att jag filmade med min mobilkamera på spelet. Och då var det ju så att då vill jag visa hur det var bra jag gjorde när jag spelade en banan med låten YMCA. Och senare efter så fick jag en sån här copyright-anmälan på just den här videon när jag gjorde det. Och då tänker man så här att okej, när man får en copyright-anmälan då görs ju ingenting, för de lägger ju reklam över det så att den video får sitta kvar när jag spelar upp den här musiken. Men jag fick en riktig bakslag över detta, för att då fick jag en strike när jag gjorde just den här videon. Och det var faktiskt, det var ett mardröm. Alltså, okej, jag vet inte hur mycket mardröm det är, men när jag fick det där striken så var det som att då fick jag inte tillgång till alla funktioner på YouTube. Och då där när det var nytt att man kunde som olista video, då fick jag inte tillgång till det. Så då var ju, det var faktiskt en riktig mardröm över detta. När YouTube gjorde så att jag fick tillgång att tjäna pengar, då tog de bort den där striken. Så ja, alltså det var en riktig mardröm att få den här copyright-anmälan. Och det här video, som jag sa på just den tiden, detta är faktiskt det viktigaste video som jag har gjort. Ni ska få höra. Och det är att mitt mål är att göra en långfilm. Stämmer riktigt bra det. Det är mitt mål. Alltså den här produktionen som ni tittar på just nu på min YouTube. Hela den här grejen, alltså varför jag gör animation och jättemycket video. Och det är just det. Hela den här grejen, det är att mitt mål är att göra en långfilm. För under mitt gymnasieår, då har jag suttit och skrivit ett hel massa sidor på en idé att göra en långfilm. Och långfilmens handlingen, då var det så att jag gjorde ju faktiskt en webbserie som heter ju Kärlekens skatt. Det var faktiskt också en tanke, alltså att göra en långfilm, men jag tror nämligen att jag var för ung över att tänka på att göra en långfilm. Men senare efter när jag gjorde ju det, då gjorde jag en karaktär i det som var ju nämligen den lilla djävulen Röde. Och när jag gjorde det så blev jag jätteförälskad över den här karaktären som jag gjorde. Och då fick jag mig en idé och tänkte att tänk om jag skulle göra en långfilm som handlar om just den här djävulen. Så jag har gjort en handling över den här djävulen. Och jag kan säga så här att jag har gjort det här från början av gymnasieåret till slutet. Så det betyder att jag har en klar nedskrivet manus om den här djävulen. Så det här video som jag gjorde ville jag förklara er vad jag har för tanke om jag ska göra en långfilm. Men nu är frågan så här, hur ligger statusen just nu? Och jag kan säga så här att jag har inte kommit så långt över det. Jag har inte ens påbörjat, men man kan inte påbörja någonting om man inte har klar tecken över när man skulle kunna göra en långfilm. Men det är en sak som jag ville veta mer, och jag ville faktiskt lära mig mycket. Och det är att kunna animera på den traditionella sättet. För jag har sett så många tecknade långfilmer som är animerat på det sättet. Och nu för tiden så är det som att det är många som gör ju
tecknade långfilmer i 3D. Men alltså, om det skulle vara så, om jag skulle kunna göra en 3D, jag tror inte att det skulle göra det. Ja, nu för tiden håller jag på med 3D-programmet när jag sitter och gör kanske modell. Men jag skulle aldrig ersätta min verk från 2D till 3D. För man ska tänka så här att om man sitter och ritar, då brukar man ju rita på en papper. Ja, och det har man ju faktiskt gjort när man var liten, när man ritade på teckning. 3D, alltså när jag kollar hur 3D funkar, jag tycker faktiskt att det är komplicerat att göra. Nu vet jag faktiskt hur det är att bygga upp, men jag vet inte hur det är att animera. Jag är inte så bra på, jag försökte testa och sätta ut lite ben i karaktären, men jag tror inte jag får till det jag ville göra. Men jag skulle inte ersätta det med 3D, utan jag tycker att 2D-animation är bättre, för då är det ju enklare att rita fram och sätta ben över. Men jag vill faktiskt lära lite mer om hur man gör traditionella sättet, alltså man ritar från bild till bild. För det är många långfilm som använder ju det. Och än så länge så har jag inte kommit dit än för att göra långfilm. Men jag håller på att kämpa fram. Ja, och det där var nämligen alla mina videos som jag har gjort på den tiden där jag kallar det för fas röd. Och det är också nämligen den tiden där jag avslutade med mitt vloggserie. För jag kände mig att jag vill inte hålla på med det, utan jag tror att jag vill satsa mer på att göra mera video. Och sen var det också den tiden där år efter jag arbetade med mitt 10-års jubileumsprojekt. Och det kommer nämligen att reagera senare i den här serien. Så håll utkik efter det. Och har ni några frågor, komplimanger eller har ni något annat ni vill berätta, så kan ni skicka en e-mail till mig till philipsupershow@gmail.com. Alltså philipsupershow@gmail.com. Tack så mycket för att ni tittade och vi ses senare. Och yes, jag gjorde det på one shot! Om ni inte vill vänta finns nästa avsnitt redan ute nu på patreon.com/pss.